Det finns inom ROX en utbredd uppfattning att det våld kvinnan utsätts för försvagar henne så mycket att hon förlorar förmågan att tänka självständigt. Att våldet kan pågå under lång tid ser man som ett bevis för att mannen utsatt kvinnan för hjärntvätt som gör att hon accepterar våldet. Caroline märkte hur hennes egen vilja krockade med jourtjejernas förväntningar på henne som offer. De ville att man skulle vara väldigt sårbar och väldigt... Ja. De försökte ändå få henne att bli självständig och säga vad man tyckte och tänkte. Men när man väl gjorde det så var det ändå fel. Och medan kvinnan kan ses som ett utplånat offer menar kritikerna att bilden av mannen ofta är den motsatta. Han är entydigt ond. En mansbild som skapar grogrund för situationer som den Caroline hamnade i. Den här som jag upplevde otroliga hatet gentemot män och vad män står för. Så jag menar, jag har varit på tillställningar där man har stått upp och sjungit häng alla männen och döda alla männen och där jag gick ifrån och var djupt chockad alltså. Det finns en sån tudelad uppfattning att kvinnor är bra och män är dåliga. Man ska tro på kvinnor men inte på män. Alltså en svartvit. Lite biologisk inställning att kvinnor är per definition att lita på men inte män. Va? Och det är farliga saker. I Umeå, där Carolines mardrömsresa började, finns också en annan av ROX jourer. Här började rörelsen samarbete med Eva Lundgren. Och här blev man tidigt övertygad om hennes uppgifter om satanistiska ritualmord. Kvinnojouren i Umeå anses vara en av de mest radikala. Jag har valt bort ganska många män i mitt liv. Alltså sådär. Jag umgås knappt med män längre. Jo, alltså helt klart det blir så att man väljer bort män i större och större utsträckning. Så har det blivit. Det är skönt att vara bland tjejer där man kan vara sig själv. Alltså, sådär. Och det har ju också varit en stor process för mig att få insikt i att jag trivs mycket bättre med bara tjejer. För förut, för något år sedan, kanske 2-3 år sedan, då var jag ju helt emot att ha separatism till exempel. Där man är bara kvinnor. Så. Emma och Elinor har som alla som vill arbeta på en ROX-jour fått gå en kurs i kvinnojourskunskap. Här på Umeå kvinnojour är Gunilla Nordenfors med och utbildar de nya. Ja, men det är just det här som har kommit fram i forskning också. Att män slår för att de vill behålla makten över kvinnan och kontrollen. Och visa att det är han som bestämmer. Och också då för att det fungerar sexuellt som det gör idag. Att det handlar mycket om våld. Sex och våld hör ihop och att det kan bli för många män. Alltså de får en lustkänsla av att använda våld. Gunilla Nordenfors har också varit med och författat litteraturen till jourens kurs. Kriget mot oss kvinnor pågår för fullt i hela världen och i Sverige. Men vi formerar oss i kvinnojourer och i andra kvinnoorganisationer. Vi bygger våra fältlasarett och gör det möjligt för kvinnor att säga ifrån. Emma och Elinor beskriver kursen som ett feministiskt uppvaknande. Det är liksom aldrig att man tar någon man eller kille för given. Och liksom bara, ja men det... Varför skulle inte han vara en schysst kille? Så tänker man ju aldrig nu. Nej, hur tänker man istället? Men han är väl precis som alla andra. Att han tjänar precis lika mycket på det här samhället som alla andra. Att den här orättvisan består. Och Gunilla Nordenfors ser män som inte är våldsamma mot kvinnor som undantag. Jag tror ju att det kan finnas några enskilda män som inte skulle kunna göra det faktiskt. Som inte skulle kunna... Använda våld. Men jag tror att stora flertalet kan göra det. Och kanske också fler skulle göra det om de inte riskerar på fängelsestraff eller riskerar någonting själv. Slå en kvinna. Ja. Det handlar ju om makt i grund och botten. Att
att män har haft väldigt länge makten över kvinnor och barn och att de kommer att använda alla medel för att behålla den här makten. Och då måste man måste ju hålla, vill man behålla makt över någon måste man ju då liksom trycka ner den personen. Såg ni det så här innan ni engagerade er i kvinnojourarbetet? Nej, det gjorde inte jag. Inte alls. Eller alltså jag kände väl att det var någonting som var väldigt fel, men man kunde inte sätta fingret på vad det var och varför eller hur det kunde komma så att det var så. Gunilla Nordenfors ser även män som inte skulle tvinga till sig sex som undantag. Många män kan ju liksom tvinga till sig sex och många män är inte intresserade av att hon verkligen tycker att det här är roligt. Gäller det där de flesta män också, tror du? Ja, det tror jag gäller de flesta män. Men jag säger inte att det inte kan finnas något undantag. Tror du att de flesta män också våldtar kvinnor? Ja, kan man säga. Rocks bild av män och kvinnor bygger till stor del på professor Eva Lundgrens teorier om vad som händer i våldsrelationer. Här slår mannen för att han anser att han har rätt att göra det. För att uppnå makt och kontroll över kvinnan. Och för att han njuter av våldet. Den maktens erotisering som också finns i våldets normaliseringsprocess, nämligen det här enorma kicket som många män får av att kontrollera kvinnans livsutrymme och efterhvert liv och död. Vad är det för kick du pratar om? Jag snackar om ett väldigt starkt erotiskt kick som jag uppfattar som ett maktkick. Som männen snackar om det i alla fall. Att det här är att vara man. Det här som jag nu får till, nämligen att det är jag som bestämmer hennes liv och hennes död. Och kvinnan i relationen upphör med tiden att vara en egen individ. Hon har, som det heter, normaliserats. Hjärntvättats att acceptera våld och övergrepp. Men nu snackar man en process där våldet gradvis kan förstås och upplevas som ett vanligt inslag i ens vardag. Och ett normalt inslag, ett acceptabelt inslag. Det är ju det vi snackar om. Men Eva Lundgren har fått mycket kritik för sin teori. För att ha dragit generella slutsatser från en grupp som det inte är rimligt att generalisera utifrån. En grupp fundamentalistiskt kristna par. Margareta Hydén är en av kritikerna. Det fanns en massa situationer där våld var inte bara tillåtet utan det var nästan påbjudet. Nämligen när djävulen på något sätt hade kommit in i bilden. Och om jag förstod saken rätt så var resonemangen att djävulen och kvinnan stod närmare varandra liksom redan från början. Och mannen och Gud stod varandra närmare redan från början. Och när då kvinnan gjorde vissa saker och liksom så, då var det ett tecken på att djävulen hade fått kommit liksom fram mer eller någonting i den stilen. Och då skulle han fördrivas. Männen i Eva Lundgrens studier motiverade ofta våldet med den plikt de fått av Gud att tukta och fostra kvinnan. Något som kvinnorna kunde acceptera. Hon har en motsträvig själ och hennes kropp är vild. Så jag har varit tvungen att använda alla de redskap Herren givit mig för att leda henne och föra henne fram till helighet. När han känner djävulen närma sig mig och gripa tag i mig. Det råder ingen tvivel om att djävulen har boning i mig. Då försöker han slå ut honom. Man kan inte köpslå med Guds gåvor. Det var därför jag var tvungen att tämja henne. Tämja detta i henne. Tack Jesus. Det är väldigt få i vårt sekulariserade samhälle till exempel som överhuvudtaget pratar om djävular och Gud. Vi har inte det språket alls. Och det är inte det som då tillåter oss att göra någonting mot varandra. Och jag vill påstå att vi i vårt svenska samhälle vi har en väldigt låg tolerans för våld. Men Eva Lundgren har aldrig sett det som ett problem att generalisera utifrån dessa män och kvinnor. Hon menar att hon har studerat vanliga par där hon har sett samma mekanismer. Men när hon ska ge ett exempel tar hon upp Sara i Knutby.